Sådär. Den var dammig. Nu är det dags. Nu är det dags att ta tag i den här. Det som har hänt tror jag har visat också. Det är JB Weld här för att muttern på vevaxeln lossnade. Den svarvade hål i kåpan. Det får massa spån i oljan. Och jag har fixat kåpan. Muttern sitter fast. Men nu har växellådslagren havererat istället. Man känner det. Jag höll på att driva om den. Kände jag vred på framdrevet. Det räknar i alla lager verkar det som. I alla fall något lager. Det känns inget bra. Så vi ska isär med motorn. Jag ska byta lager. Jag har sådana som ligger på hyllan till den här. Så det borde inte ta sån tid. Men jag funderar på om jag ska göra om vevaxeln så det här inte händer igen. Svarva bort gängan. Svetsa på nytt material. Slå en ny gänga som är vänster gänga istället. Jag har inte riktigt bestämt mig ännu. Eller om jag bara ska göra som jag gjorde nu. Att dra den hårdare än vad man borde dra den. Och sätta en nordlockbricka. Det borde fungera. Men jag vill inte chansa. Jag vill inte att det här ska hända en gång till. Att det där är där. Det får fan vara. Det kanske lägger till lite karaktär. Inte vet jag. Det får vara. Och sen vill jag även fixa till det här. För jag tycker inte det ser bra ut. Vi har bränsleslangar som ligger och gnuggar mot... Bränsleslangen där ligger och gnuggar mot cylindern. Jag tycker inte det ser bra ut helt enkelt att ha det så som det är. Så det tänkte jag att jag skulle försöka fixa. Jag vet inte om jag får dit någon bättre bränslekran här och bara köra en slang raka vägen dit. Och i så fall till och med om man skulle få tag på en 90-gradare sån här så slipper man ha en slang som går i en loop så här för då är det lätt att få den att väcka sig. Jag måste kolla vad det är som passar dit i. Finns det inte att köpa någonting så tror jag faktiskt att jag kan göra så att det passar någonting. Jag har nog den kunskapen. Det borde inte vara något problem. Sätta en vanlig liten kvarttums kulventil eller någonting. Så det är väl det. För övrigt ska det bli kul att jobba här idag för det är, jag vet inte om det syns nu här i, 69% luftfuktighet inne i min verkstad. Det är mindre luftfuktighet utanför verkstaden. Men det är någon som bestämde sig för att renovera taket på verkstaden eller garaget som jag hyr. Och det har gått lite sådär så nu har vi det är mer som att hyra ett akvarium just nu. Voi perkele vittuna kanssa, saatana. Oi vittu. Voi vittu. Kyrpä perkele.
Ja, det var den ute. Alltså, det skvätter ju ut vatten på bordet till och med, så jag vet inte om jag verkligen vill jobba här medan de jobbar där uppe. Så att jag ska köra med det här bordet istället. Så. Jag försöker hålla lika mycket tryck hela tiden nu, och den är i friläge. Ja. Det är nog den sämsta moppeväxellådan jag någonsin har känt på, faktiskt, lagermässigt. De brukar aldrig vara dåliga i lagren. Men den här har en anledning. Den har en jävligt bra anledning att den rasade. Jag har inte tändinställningsverktyget här, så jag ska bara mäta med ett skjutmått, för jag har nog säkert satt den på precis 3 eller precis 3,5 eller någonting sånt. Så det borde vara ganska lätt att mäta det här. Noll. 2,13. Det verkar som att vi har 2 mm förtändning. Det är det igen. Prova en gång till. Ja, det är på 0 där igen. 2,13 igen. Ja, 2 mm förtändning har jag kört i så fall. Jag vet i alla fall ungefär vad jag ska utgå från när jag stoppar ihop den sen. Den gick ju ganska bra nu. Det var här våran lilla fadäs hände. Den här muttern, eller inte exakt den, men den jag har slängt åt helvete nu, originalmuttern. Den lossnade för mig i en annan motor en gång, 2 gånger. Sen har den lossnat till den här motorn. Nu har jag slängt den muttern. Det var exakt samma mutter, jag flyttade den från motor till motor. Har jag för mig i alla fall. Åtminstone var den helt likadan. Nu sitter det en vanlig sexkantsmutter där, nordlockbricka där under. Och jag tänkte dra den till 80 Newton tror jag, eller 85. Men då stängde min momentnyckel av sig. En sån där elektrisk back, och den stängde av sig före jag drog åt. Och det upptäckte jag först efter en stund. Så då kontrollerade jag sen, och då har jag visst dragit den med 140 Newton. Men gängan höll, och nu har det ju inte lossnat. Och jag har sökt idag, men jag hittar inte. Jag har beställt för typ ett år sedan vänstergängade muttrar dit, men jag hittar inte dem nu. Så jag tror att jag ska köra med det här, bara ta isär, byta lager och stoppa ihop igen. Faktiskt. Det här tror jag inte på. Om vi sätter långhjul.
Så. Litet knep för er som inte visste det. Håller man i hylsan så funkar knacken bättre ifall allting vill snurra med vanligtvis. Även fast man håller i hylsan. Den här brickan ser ut som att den har gjort sitt. Men den har jävlar i mig fungerat. Ja, det där lär ju inte komma upp så lätt därifrån. Eller... Det behövs nog mer värme än. Loctiten har fungerat i alla fall. Det är ett som är säkert. Nu. Så. Får väl experterna uttala sig, men så här ser min kolvtopp ut. Det jag kan se är att det är rent runt om och det betyder att det kommer mycket färskgaser. Den får mycket bränsle så den kyler bra för att det spolar bort sotavlagringar. Jag har hört att man vill ha en fladdermus, så jag tror jag ska kanske ta en bild och ladda upp på Facebook och se, så man får alla experters tips och råd. För där kan ju alla allting. Nu ska inte jag göra en repris på vad jag gjorde med det här klippset sist. Tändstift. Perfekt. Vi har haft 0 vibrationer i motorn överhuvudtaget. Och vevaxeln ser med ögat bara väldigt rak ut. Så jag tänker inte ens mäta upp den. Jag litar på den. Så, nu ska vi se om vi kan få isär den här. Jag har gjort 3 stycken lämpliga brickor. Jag kör en lång skruv med en mutter. Och det gör jag för att då kan jag använda hela gängan. Drar jag skruven tills den bottnar. Så går den såklart inte i. Är det dåliga gängor här eller? Där går den i. Men inte här. Ja, får väl rensa gängorna då.
lite spån, ja. De två har varit där på. Nej, den har varit där på. Den har varit där. Så. Det är inte två skims på någon av dem. Den ska dit. Ja, det är väl bara att rengöra nya lager och ihop igen. Ser positivt ut för det är veven och inte lagret som kom ut. Lagret sitter hårt fast. Det är bra. Det ser bra ut överlag här i. Det är bara en massa spån i växellådan. Precis som jag hade förväntat mig. Nu hittade jag ju faktiskt de här 2 muttrarna som jag hade beställt för att kunna göra om vevaxeln. Men jag tänker inte göra det ändå. För det var svårt att få tag på några bra muttrar till det här, kommer jag ihåg. Och slutsatsen var att jag sa till mig själv att jag köper en gängtapp, jag gör en egen mutter. Men jag har inte en sån, jag vill ha ihop det här nu. Och jag behöver en mutter för att kunna prova egentligen gängan. Nog för att jag kan prova det med den här. Men nej, jag har valt att inte göra det, utan jag kommer att stoppa ihop det som det satt. Det här är en M10 och det är en sån mutter som jag skulle vilja ha fast M12. Det här är en M12, men då är det så lite gänga här i. Den är ju, ja, den ser ut så här. Så jag vill inte använda någon av dem till det. Och jag kan göra med den här, alltså använda den som en mall. Sen gör jag en mutter också när jag väl får grejer. Men jag känner inte för att pressa isär vevaxeln och göra om det här nu om det ändå inte behövs. När jag sätter Loctite och Nordlock-bricka så verkar det ju hålla ihop. Jag har ju kört det ändå några mil med det så. Säger väl inte allt, men jag vet att det satt ju fast nu. Det är så illa så jag tänkte göra det här jobbet flera gånger, men varje gång har jag blivit avbruten av något annat kundjobb. Så de här teflon packboxarna som är så ganska dyra. De har jag 3 uppsättningar av nu, för jag glömmer alltid att jag har beställt sådana redan. Nu har jag rengjort motorblocken båda två ordentligt. Kvar är kopplingskåpan och alla delar som ska hit i, men jag tänker att jag ska få i lagren nu på en gång. Och det är ingen specifik anledning, jag bara tänkte att jag ska göra det nu.
Fan, eller det här är ett lager. Det där är fel lager dit. Man har varit det här lagret ska sitta då. Det var ju dåligt. För det är 2 sådana jag har här. Man kan inte tro sina ögon, men jag gick upp hit och kollade i frysen. Och här ligger det kvar lager och en flottörhuspackning till den här. Och det här lagret här, det är precis det lagret vi behöver. Det där är det mindre, det ska säkert till balansaxeln. Fy fan. Härligt. Nej men fan, så hamnar den snett. Så. Och helt ärligt så vet inte jag hur jag tänkte när jag satte lagret dit i, för det var smidigare att ha det där på, så värmde jag här och stoppade ihop allting. Nu vet inte jag riktigt hur jag har tänkt här, men det går ju att bara använda gängorna och tvinga ner den också. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you. Jag för mig att jag hittade de exakta måtten på de här O-ringarna på internet, så man slipper
beställa exakt. Ja, alltså från tillverkaren, utan man kan beställa någonstans bara. Nu använder jag, ja, den där behövdes ju inte egentligen. Gamla O-ringen för att jag ska bara gå och hämta allt. Och innan jag gör det här så är det ju smart då att sätta fast lödtändet på kolven. Jag hade kunnat ta bort lite grann. Men jag tror jag ska låta det vara. Faktiskt, den har gått bra. Rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways. 0. Och så ska jag backa. 1 och 2. Och så ska vi få här att linjera. Så, då ska vi se här.
45 Newton. 43 till 45 är specifikationen som de ger ut på det här. Och nu ska vi dubbelkolla att vi prickade rätt. Så. Perfekt. Om jag nu har räknat åt rätt håll så är det inte eftertändning nu, men det borde jag ha lyckats med tycker jag. Så, nu får man inte dra åt hårt. Nu ska kolvstoppet i igen. Jag funderar på om jag verkligen kan momentdra den där rackaren med motorn på bordet utan att den sitter fast i någonting. För jag tänkte dra den lite mer än vad det står i boken nu, för jag vill inte ha den att lossna. Man kan inte dra hur mycket som helst såklart, men... Jag funderar på om jag skulle slänga in det här i ramen och göra färdigt det sista på plats. Det kändes inget bra. Men den sista skruven ska jag ta upp igen och kolla hur den ser ut. Nej, den gängan höll inte, tyvärr. Frågan är då om det är så jäkla kort gäng man får där. Man kan ta lite längre skruv. Jag har bytt ut dem mot såna här flänsskruvar istället nu, kapar dem till längd. Och då fanns det friska gängor att använda, så att jag behöver inte börja borra och gänga om nu. Jag tänker inte göra det här då. Så att nu ska den in i ramen. Sen kan jag montera det här, för att då får jag hela moppen som mothåll när jag drar åt vevaxelmuttern. Så vi slänger in den. Jag limmar allt där. Det har lossnat flera gånger för mig på AM6. Jag vill inte att det ska göra det. Det där är vad de rekommenderar. Det är inte vad jag rekommenderar. För övrigt är det 75 Newton de vill ha här. Och går det gängan sönder, då gör den det.
Då får jag väl göra min vänstergängare lite på, som jag inte var så sugen på nu. Det där blir bra. 100 Newton. Kolla på impellern nu när jag kickar. Den går alltså väldigt rakt och fint. Jag bytte den där impellern nu medan jag rengjorde kåpan. Det är en Yamaha original som sitter på nu. Det här var den jag hade i. Det är en division. Det är inte egentligen något fel på den. Men jag ska visa en sak. En sak som fick mig att byta ut den. Och det är ingen idé att jag ber om en ny. Så då får jag nog en ny lika dålig. Den är jättekrokig. Själva axeln är rak, men impellern sitter snedmonterad.
Precis haft isär, gjort rent förgasaren innan jag sätter tillbaka den hit. Kollat vad jag har för munstycken och att mina anteckningar stämmer, och det gjorde de inte faktiskt. Det stod att jag hade i 540, men jag har i 520 huvudmunstycke i den här. Det ser rätt ut. Så nu har jag uppdaterat min lista. Så har jag varit och handlat lite grejer till det här. Soppaslang. Hoppas att den är bra, det är hydroskand-grejer. Slangklämmor. Jag behöver O-ringar till att göra någonting som passar in vars originalbränslekran sitter. Nu är det här säkert nitrilgummi, inte är det i alla fall. Det står inte FKM någonstans, och det har jag inte förväntat mig heller. Det är nog NBR. Så jag får kolla här vad jag ska ha för storlek. Stoppa ihop med det. Den kommer inte hålla för bensin så länge, men då beställer jag någonting som håller med samma mått. Kopparbrickor har jag behövt flera gånger, ett sortiment. Olja. Och jag köpte en bränslekran också. Enda som fanns var 9,5 mm, vilket är 3,8. Eller så fick man ta en 6 mm. Så jag har tagit den här. Jag har en bränsleslang som är 10 mm, en som är 8 mm, för det är 8 på förgasaren. Jag är inte säker om det kommer fungera, men det kan vara så att den här nippen skulle passa att stoppa dit. Och om det gör det, så ja, då kommer jag byta ut den bara. Snälla nån. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but Om det är någon här som kollar på det här som inte vet hur en bränslekran fungerar med reservtanken, så är det bara så att på vanliga, när man sätter den på det här läget på, då går det härifrån, och om bränslenivån går under det där, då får man ju ingenting. Då vrider man till reserv, och då finns det ett till hål där nere, så då tar den hela vägen från botten. Det är inte svårare än så. Får den här plats där? Ja, jajamän. Oj, den där kommer sitta som ett smäck.
Det där hade ju varit typ perfekt. Det finns ju ingenting här i som egentligen är rätt, tror jag inte. Jag tror vi ska göra så här. Att vi ska pillra ut den här utan att ta sönder den om det går. För att vara mopedgrejer så måste jag säga att den här O-ringen verkar vara väldigt bra kvalitet. Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, Så där. Då har vi en ersättare. Och nu borde min gamla sil här passa. Ja.
har inte ens funderat på om den här ska vara jävlig att få i, men jag tror att jag ska ta loss tanken kanske och komma åt och banka för att få in den. Slangklämman kommer ju på sen. Det gör den, ja. Eller går den här in? Måste ha någonting att trycka på mig. Jag vill inte skära mig när det är rostfritt. Så. Så. Jag köpte en liten sortimentlåda. Det var allt som fanns att köpa lokalt. Den var ganska billig jämfört med det jag hittade på internet. Och det ser ut som att det är ganska billiga slangklämmor. Men jag tror jag överlever. Det följde till och med en skruvmejsel och jag har aldrig sett en så här plastig mejsel förut. Jag kan ju tycka att de skulle ha satt i... Vad fan är det här? De skulle ha satt i lite mer krut kanske på hur bra slangklämmor. De gick så jävla trögt de här. Kommer söndra infästningen för slangen. Verkar som att jag måste dra åt den och släppa upp den. Sen kan jag dra åt den igen. Så går den mycket lättare. Jag hade inga stora förväntningar direkt av de här. Men faktiskt trodde jag de skulle vara bättre än det här. Men just att jag köpte ju faktiskt några andra typer av slangklämmor också. Kan använda här. Vad har vi för diameter? 1570. Jag blir djupt förvånad om det här inte duger. Vi börjar på 5 sekunder då. Här är nivån. 2 liter i minuten får vi ut. Det är väldigt bra. Det här lilla fästet här som jag har till pipan nu, det är högst temporärt för att jag vill inte ha underliggande. Jag ska inte ha underliggande rättare sagt. Det här är ingenting jag kommer använda på den. Det är en Stage 6 pipa. Jag tror det är till någon RT95. Någonting sånt i alla fall. Tänkte jag bygga några pipor. Och då säger jag några för jag tänkte bygga... Eventuellt gör jag en kopia på den där om jag nu är nöjd med den. Annars så tänkte jag räkna pipor på nytt. Och kanske jämföra med den där. I alla fall så vill jag göra något... Kommer jag göra något överliggande till den så småningom. Så det är bara temporärt även fast det kanske kommer sitta där i... Det vet jag, det kanske sitter i flera år.
Ljuddämparen sitter inte fast. Jag tror jag hör om den lossnar. Fungerar bra. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Det är några dagar senare nu. Det har varit skitdåligt väder, men idag är det sol. Så jag tänkte få ut, köra lite grann, se hur den mår, hur den fungerar. Det är fortfarande kvar att göra lite förgasarinställningar, säkert ställa in tändningen lite till. Men ja, vi ser ju. Det hänger en slang på andra sidan. Förmodligen till... Nej, den sitter på, det är bara överflödet. Eller överflödet, det är väl en ventilation. Skitsamma. Den ska hänga. Och så köpte jag ett sortiment med slangklämmor från ABA. Med små där nere och större här uppe, ända upp till, vad är de nu? De är från 8 mm upp till 65 mm. Så den här satsen tror inte jag att jag kommer använda något mer. Jag vet inte om det syns i kameran nu, men jag råkade ju välta omkull den och tro på fan, även fast den inte föll någonstans, den stod på den här trästolen och den har farit på trästolen, inte särskilt högt uppifrån heller. Men ja, linsen sprack, eller linsskyddet sprack. Och det är slut i lager överallt som vanligt till de här. Så jag har köpt en ny kamera istället. Jag provar en Insta360 Ace Pro 2. Så vi ser väl, det är den jag ska stoppa på hjälmen.